Här har vi ju Iguanodon. Iguanodon, vilket konstigt namn. Vad tror ni den åt för något? Ska vi kolla på tänderna? Åt den kött, tror ni? Eller växter? Tänderna här, de är ju alldeles jämna och fina. Inte alls såna köttätartänder som T-Rex har. Det här ser ut som växtätartänder. Och sen så ögat här. Nej, det är ju inget öga här. Men det har säkert varit ett öga här. Det här skulle kunna vara ögongloben. Och då är den ju nästan riktad åt sidan. Så Iguanodon tittar åt sidan. Det är ju precis som hästar har faktiskt. Precis samma sak. Hästar och Iguanodon, de har ögonen på sidan. För att forskarna tror att det är för att det är så praktiskt. För då kan de se framåt, de kan se åt sidan och bakåt. Och kommer det någon riktig läbbig köttätare smygandes fram där borta, då ser ju Iguanodon, för den kan se rakt bakåt. Och då kan den sluta tugga och börja pallra sig iväg innan köttätaren kommer nära. Det här är en tumme. Men det är inte vilken tumme som helst. Det är Iguanodons tumme. Jättestor. Och ser ni, den ser ut som ett horn. Och det är inte konstigt att först när forskarna hittade den här Iguanodon så trodde de att den hade horn i pannan. För de hittade ju den här lilla biten som såg ut som ett horn. Men sen var det något som inte stämde. Och de kom på att det nog inte var horn, utan det var en jättekonstig tumme istället. Undrar vad Iguanodon använde de tummarna till. Kolla på de här benen. Vilka jättekliv Iguanodon måste kunna ha tagit. Splaff, splaff. Och titta, det här. Det här är ett alldeles äkta fotavtryck från Iguanodon. Alltså det är ett fossiliserat fotavtryck. Det är någon Iguanodon som trampade i en lerpöl. Och sen så blev det fotavtrycket kvar. Men fylldes lite grann med sand och lera. Och sen miljoner år senare så är själva fyllningen av fotavtrycket kvar. Häftigt, va?